Jag älskar Hideki Matsuyama. Han är den perfekta dramaturgin. Man gillar honom inte riktigt i början. Och det var inte bara för det här att han släppte klubban. Han slår ett perfekt slag till 3 meter från flaggan. Nej, men det är också att han är de här horderna av japanska journalister som i varje presskonferens frågar: "What do you think about Hideki?" Och torspelarna svarar snällt sitt standardsvar. Nej, det är ju helt enkelt så att han är för jäkla bra för att spelet inte ska övertyga oss om att man ska älska honom. Men sen är det en annan grej som är så himla cool med Hideki. Nu tävlar ju PGA-torspelarna om att visa upp sina flickvänner. Alla young guns gör det. Paulina Gretzky visar nu gärna upp sig själv, men DJ och Paulina är verkligen de som är högst upp i den kategorin. Jon Rahm visar sin college sweetheart. Ricky Fowler visar sin nya stavhoppartjej. Hela gänget, jag senast var väl nu Daniel Berger som visade upp sin flickvän. Daniel Berger har gift sig det coolaste Instagram-namnet av allvar. DB Straight Vibe heter han, det ska han ha respekt för. Men Hideki, han droppar bomben plötsligt att han är gift och att han har barn. Och alla journalister, han är ju som den mest bevakade idrottsmannen i Japan. Det är han och en tennisspelare som är de största stjärnorna. Och de där bara: "What? Hur kan vi inte veta att du är gift och har barn?" Och då sa bara Hideki iskallt så här att: "Nej, men det var ingen som frågade, så jag tänkte att nej, men då behöver jag inte säga något." På det, iskallt, locket på, stenhårt. Älskar Hideki Matsuyama.